välkomna till ABC Persisk Mat. Idag så ska jag baka ett par superduper goda kakor som heter Nune no Hochi. Och det är gjort på kikärtsmjöl. Men det är inte vilka kikärtor som helst, utan det är speciella kikärtor som man kan köpa i persiska livsmedelsbutiker. Och så finns det också mjöl, och det kostar ungefär 69 kronor för 450 gram. Och det räcker långt faktiskt. För att göra 60-70 kakor så behöver man bara 200 gram utav de här kikärtsmjölet. Så det kan vara värt att prova det. Och de är superduper goda. Det lovar jag. När jag var liten så brukade jag alltid leta rätt på var mamma brukade gömma de här eller förvara dem. Och jag satte mig där och käkade allt vad jag kunde. Och det var ju därför jag inte åt någon mat. Till min mammas förtret. Men nu är det bara så att det är bara fyra ingredienser i den här kakan. Och de är faktiskt ganska enkla att baka. Så låt oss börja och se hur enkelt det egentligen är. Ja, här ser ni vad som behövs. Det är alltså kikärtsmjöl, florsocker, så är det malen kardemumma och så är det helst klarifierad smör. Ni lägger rumstempererade smöret, eller egentligen klarifierade smöret, i en skål plus florsocker. Och så vispar ni det ordentligt så allting blandas väl. Och sedan så tillsätter ni kardemumman och vispar tills ni får en riktig krämig smet. Och då siktar ni in kikärtsmjölet och så knådar den med händerna tills du får en smidig deg som du sedan lägger i plastfolie i kylen för 30 minuter. Inte längre, för då måste man rumstemperera den igen. Ta ut degen och klä en ugnsform med bakplåtspapper. Och sedan kavlar ni ut det till ungefär 1-1,5 cm tjocklek. Och så stansar ut med den här typen av små kakstansar. De är ungefär 2 cm i diameter. Inte större, för då håller inte kakan ihop. Och då får ni stansa tills dess ni har använt alltihopa. Hela smeten. Och det blir ungefär 60-70 kakor beroende på hur tjock ni gör de här kakorna. Och så gör ni det tills det är klart. Och så lägger ni en pistage i mitten. Trycker ner den lite försiktigt. För det är ganska sköra kakor. Eller så lägger ni det bara på den. Och så bakar den i 150 graders ugnsvärme ungefär 35 minuter. Det är gudagott när det har kallnat och man kan sitta och äta en massa. Som vi säger i Iran, nushijan. Eller smaklig. Okej, jag hoppas att ni gillade det här receptet. Om så, överväg gärna att prenumerera. Och glöm inte, ge tummen upp.